Nu ska vi hem till kvinnan som ofta kallas för världens äldsta bloggare. Ja, jag fick den stora glädjen att hälsa på hemma hos Dagny Karlsson för ett tag sedan för att prata om kändisskapen, höstens MeToo-rörelse och barndomens jular. Julafton var årets höjdpunkt. Jag minns när vi skulle gå och köpa julgran och noga mamma var med att den fick inte vara, den skulle vara perfekt i alla grenar och toppar. Ja. Vi hjälptes åt att bära hem den. En höll i toppen och en höll i stammen där nere. Ja. Och jag tror att jag såg en bild här på er julgran. Här är julgranen. Där är bakgrunden. Jaha. Ser du? Det här var 1938. Ja, nej, mamma och jularna var något särskilt med. För hon gjorde verkligen det bästa av hon. Mm. De blev ju lite blekta med åren fotografier. Ja, de har ändå hängt med i 80 år. Ja, det är rätt ansenlig ålder på ett amatörfoto. Ja, ja, det är bra. Nu var det slut. Jaha. Men jag har ju med lite fika. Ska vi gå och göra ordning där? Ja, kan vi göra, ja. Kan sätta tillbaka de här där vi tog dem. Absolut. Första kaffebryggare som kom ut i marknaden har jag kvar. Den är 60-70. Den är sedan 1951. Den vill jag se. Ja. Vad fint att du har sparat den. Den är ju riktigt antik nu. Det är de allra första kaffebryggare som kom ut i marknaden. Går den att använda fortfarande? Nej. Ja, jag använder den varenda dag. Bra kvalitet. Det, ja, ja. Otroligt. Men nu tar vi den stora då. Va? Nu tar vi den stora för idag. Ja, vi tar den stora idag. Ja. Men det låter som att du gillar kaffe. Ja, du har tre kaffebryggare. Ja, jag tycker om kaffe, ja. Du bloggar ju och du är med i tv-program och du är med i radioprogram och så. Det känns som att din nyfikenhet på livet är ju fantastisk. Ja, man ska alltid se framåt, inte bakåt. Redan som barn var jag nyfiken och ta reda på hur allting hade blivit till och det kom sig att det var som det var. Ja. Var det rätt antal? 8 har jag räknat här. Bra. Jag skulle ha något fat. Ja, och till och med en skärbräda om du har. Oj, där var det fullt. Ja, det var fullt, men det var inte... Jag har gömt allting för det ska se bra ut här. Salt, skum och sånt där bara stoppa in där. Det har jag här och smutta på. Ja, det var bra. Har du någon skärbräda? Där! Ja. Dagny, vad känner du att den här nyfikenheten har gett dig i livet? En massa vetande, för jag är rätt så klok, säger de. Jag fick inte gå i så många skolor som jag vill, men jag är rätt allmänbildad ändå. För jag har lärt mig på vägen. Du ser. Samtidigt så vet jag att du har sagt att livet börjar först vid 100. Ja, för mig gjorde det det, för då blev det riktigt, riktigt trevligt. Berätta, vad hände vid 100? Jag blev ju kändis, som jag säger. Mm. Och fick få vara med på de mest underbara saker. Och resa hit och dit. Träffa folk. Hur trivs du med kändisskapet? Ja, det är så trevligt så. Annars skulle jag ha det ensamt och tråkigt så. Mm. Men du, kan vi inte ta och titta var det är du faktiskt bloggar någonstans? Ja. Vi lämnar fiket för en stund. Ja. Det märks att du har bloggat i några år för att du har många saker på datorn som gör en lite seg. Det är sånt att det tar så himla lång tid. Ja. Men är det svårt tycker du? Nej. Inte när man kan det. Innan är det säkert det. Nu har ju du bloggat i 5 år. Ja. Vad tycker du att den största enskilda vinsten har varit med det? Att jag har fått väldigt mycket kontakter och får väldigt många kommentarer. Mm. Vad betyder de för dig? Jo, då vet jag ju att folk läser det jag skriver. Mm. Talar jag inte för tomma väggar. Nej. De kommenterar det jag skriver, alltså. Ja.
Och sen när en har skrivit något elakt så är det någon annan som går in på min sida där och skriver svar till den och skäller ner den ordentligt. Alltså. Ja, de tar dig i försvar. Ja, visst. Det måste ju kännas fint. Ja, det tycker jag känns väldigt positivt. Ja. Jag förstår att det här har gett dig fantastiska möjligheter och ja, en helt annan ålderdom. Ja, visst. Har du några drömmar kvar? Ja, när jag tänker efter så vill jag nog fortsätta och hitta på nya saker om jag kan. Mm. Är det någonting speciellt som du vill hinna med att uppleva? Ja, jag skulle vilja se lite mer ut i världen och resa. Men sen å andra sidan så måste jag tänka på att jag är ju rätt så gammal så jag kan ju inte ge mig ut på vilka strapatser som helst. Jag vill åka till Kina, men det har jag bordlagt. Mm. Jag tänker efter att folk kanske skulle få besvär av mig på vägen och det vill jag inte. Alltså du tänker mer då på andra än på dig ja, själv? Ja, ja. Mm. Jag vill ju inte gärna åsamka folk tråkighet och besvär. Nej, min man och jag vill resa mycket. Han var också nyfiken på tillvaron och på världen. Titta. MeToo-uppropet har ju engagerat och väckt känslor hela hösten. Vad har du tänkt kring det? Jag tänkte att det var väldigt bra att de vågade ta i det där och dra det upp och inte bara skjuta det under mattan, för det har existerat i alla tider. Har du själv någon gång upplevt något obehagligt som går i den här MeToo-andan? Ja, faktiskt har jag blivit tafsad på. Det var någon pojke som tog mig mellan benen en gång när jag var vid 14-årsåldern. Och det kände jag som att det hade en otäck känsla i månader efteråt. Jag kunde inte diskutera den med min mamma utan jag fick behålla den för mig själv. Varför kunde man inte diskutera det? Man pratade inte om sexualitet eller sånt förr i världen. Det var på något sätt tabu. Det fanns, men man talade inte om det. Mm. Tror du att det kommer bli någon skillnad efter den här rösten? Ja, jo, jag tror på det. Det måste man. Annars hade det varit en massa väsen för ingenting. Jo, jag tror på att det blir bättre. Mm. Dagny, tack snälla för att vi fick komma idag. Tack själv, nöjet var på min sida. Jag tycker det var så trevligt att ha er här. Ja, jag med. Och jag ser fram emot att följa dig precis lika länge som du själv orkar och vill. Tack, tack. Åh, vilket fint reportage du och Micke gjorde. Tror jag var varm i hjärtat efter att ha träffat henne. Ja, det förstår jag. Jag hoppas att jag är lika pigg när jag är 105. Det hoppas jag med. Ja.